Efter debatten om fejknyheter har flera svenska medier gått ut och sagt att man struntar i aprilskämt i år. Det gäller till exempel koncernen Mittmedia och Smålandsposten, vilket tidningen Journalisterna rapporterat om. Men långt ifrån alla ansvariga utgivare är beredda att överge den gamla traditionen på första april, som fortfarande är populär bland läsarna. Gefle Dagblad har fått med sig Rolf Lassgård, som både i artikel och tv-inslag packar ihop sina grejer för att lämna hemstaden jävle, och han ska ta Folkteatern med sig. I artikeln säger Lassgård småstadssjälen är död här. Droppen var enligt texten att Gävle numera har över 100 000 invånare. Uppsala Nya står för ett annat aprilskämt som skriver att kring 400 av länets invånare slumpvis ska väljas ut till nakenmodeller och Sydsvenskan skriver att 200 norska elfärjor ska avlasta biltrafiken på E6.